Men jag har haft förmånen att jobba med den här scenarioanalysen då om oljeutsläpp till sjöss. Jag har jobbat på FOI, men jag har jobbat väldigt nära MSB. Det här och det är ett uppdrag från MSB och det kommer en rapport efter årsskiftet som redovisar hela scenarioanalysen där man kan titta lite mer på detaljerna då, för jag kommer dra det lite övergripande idag. Och MSB jobbar med någonting som kallas nationella scenarioanalyser. MSB och många inom krisberedskap jobbar med scenarioanalyser generellt. Men någonting som man kallar nationella scenarioanalyser har gjorts under ganska många år faktiskt. Man började vid 2012-2013 där någon gång. Och syftet med sådana är att jobba på ett strukturerat sätt för att analysera påverkan på samhället från olika typer av risker och sårbarheter och förmågor. Och de här nationella scenarioanalyserna har gjorts inom många olika teman och nu har man kommit fram då till att göra ett scenario som får mer konsekvenser på miljö och då valde man oljeutsläpp till sjöss. Tidigare har det gjorts till exempel översvämningar, terrorattentat, dammbrott, ja, inom många olika områden. Men gemensamt för de här är att de är väldigt besvärliga scenarier. De är stora händelser som utmanar krisberedskapen. Scenarierna ska vara en värsta trovärdig händelse, säger man. Det är lite svårt att säga exakt vad det är, men det ska vara extremt jobbigt och men inte liksom helt osannolikt ändå. Men det är verkligen på den besvärligaste änden på en skala, en allvarlighetsskada skala. Och jag var ju med på förra året på NSO-konferensen i Göteborg, om det är någon som kommer ihåg från då. Då var det flera som deltagarna då fick vara med faktiskt och jobba med rösta lite om vad det här scenariot skulle innehålla. Lite snabbt, här är en figur över hur vi jobbat. Man börjar med att välja scenario. Det var utifrån just för att få den här bredden av olika scenarier och vad det kan påverka. Så det gjorde man faktiskt redan sommaren 2019. Arbetet har blivit lite utdraget på grund av corona och andra omständigheter. Så sen drog vi igång med scenarioutveckling och sommaren 2019 där så träffade vi, det var NSO-gruppen som vi spånade på olika typer av olika parametrar som kan göra ett oljeutsläpp till havs väldigt besvärligt. Så vi fick upp ganska mycket olika parametrar, men det var ju då på konferensen i Göteborg förra året som några av dem sen fastslogs. Sen gick vi över till en analysfas och det var i vintras i januari innan corona så hann vi ha en ganska stor analysworkshop med NSO utvidgat med några fler deltagare där vi diskuterade dels hantering av händelsen och olika konsekvenser då. Och så kommer det publiceras i en rapport här efter årsskiftet. En sak som deltagarna på förra årets konferens fick vara med och bestämma var det här utsläppet skulle ske. Och det blev en omröstning mellan tre olika ställen, Öresund, Gotland och Norrtälje skärgård. Och majoriteten röstade då på Öresund, så att, det var det som fick fälla avgörandet. Om vi då kikar på en kartbild som ni kanske känner igen. Här kommer skärmdumpar från Helcom, deras karttjänster. Som ni vet så är ju Öresund ett väldigt trafikerat område. Björn gav en siffra i förmiddags också på hur mycket oljetankar, jag tror det var 2,5, 2,4 råoljelaster som passerade Bornholmsgattet per dag. Så det är väldigt trafikerat av alla möjliga typer av fartyg. Och på högra sidan där så ser ni en sårbarhetskarta från BRISK-projektet som man också hittar på Helcoms sida och som
Och den här kartan är från, visar hur, vilka sårbara områden som finns under våren. Det ser lite olika ut beroende på om det är vår, sommar, höst eller vinter. Men våren är den period som i många delar är den känsligaste på grund av häckningstider för fåglar och alla, och är säkert även för andra arter som sjölevande organismer och så som är extra känsliga under våren. Så det var också anledningen till att vi valde att förlägga det här scenariot under Kristi himmelfärdshelgen. Så det som händer, det är i scenariot, är att en stor oljetanker som går från Ryssland söderut förbi Gotland och ska ner mot Stora Bält, men av någon outgrundlig anledning så går man närmare skånska kusten. Och söderifrån så kommer ett annat fraktfartyg som får problem på bryggan. Det är någon sjukdom i personalen som gör att man inte riktigt har kontroll. Så att det blir i alla fall en kollision mellan de här två fartygen. Och det vill sig så illa så att det är stora mängder olja som läcker ut från det här oljefartyget. Och även vissa mängder hybridolja och annat otrevligt. Vi har spelat med att den här olyckan sker precis söder om den sydvästra hörnet på Skåne, alltså precis söder om Falsterbo. Och en skärmdump från SeaTrack Web med en simulering. Det här är hur oljan då har spritt sig. Vi spelar att det är 10 000 ton olja som läcker ut och det är extrema mängder. Det är ju ingenting som har varit uppe i svenskt vatten någon gång tidigare. Jag tror att det får kanske Björn korrigera mig sen om det är fel, men i Litauen var det ett stort utsläpp kanske på ja, för länge sedan så var det den här storleksordningen, men inte på svenskt vatten. Men så här, det är en ögonblicksbild då. Efter ungefär 3 dagar så skulle oljan ha spritt sig någonstans på det här sättet. Oftast så går strömmarna i det här området norrut, upp mellan Malmö och Köpenhamn. När vi gjorde scenarien eller simuleringarna vid några olika tillfällen, både på tidigt på året och under sommaren, så kunde man ju se att spridningen såg ganska olika ut vid olika tillfällen när man körde. Plus att vi spelade också med att oljan fortsätter läcka ut under ganska många dagar efter det att fartyget har sjunkit i det här området. Så att det här är en väldigt besvärlig händelse. Mycket olja kommer nå land och också ganska snabbt efter själva olyckan. Så det här var bakgrunden när vi körde själva workshopen då i vintras. Men först skulle jag vilja visa ett resultat från en annan fråga som jag ställde på konferensen förra året och det var nämligen hur förberedd är du på en stor oljeolycka? Och det var helt subjektivt, man fick ju svara från sin egen roll då. Och då blev resultatet så här att ettan är då om man inte alls är förberedd och 10 om man är, ja men, man får säga väl förberedd och också har övat kan man tänka sig. Så det var en väldigt stor spridning på hur deltagarna förra året svarade på hur väl förberedd man är på en stort oljeutsläpp. Ja, nu går vi vidare till utmaningarna som vi diskuterade under workshopen och nu blir det ju ingen animering på det här eftersom jag kör inte har visningsmode. Men vi delade upp utvärderingen eller diskussionen egentligen i 3 olika skeden under workshopen. Vi pratade om det inledande skedet, alltså de första timmarna, i det första dygnet. Och sen var det efter några veckor och sen på lång sikt. Och
i det inledande skedet så är de stora utmaningarna att först förstå omfattningen av oljeutsläppet och att det är en väldigt utmanande situation. Det är liksom, även om man flyger över och försöker uppskatta hur stora mängder som läcker ut, det läcker ut mer och mer efterhand, och att liksom bara ta in de här stora mängderna, det är en utmaning. Och att då också reagera tidigt på att skala upp händelsen till en nationell händelse, så att man kan också begära internationellt stöd, är också en utmaning att få till det här tidigt. Jag nämnde att vi spelade att scenariot sker under våren, och vi hade också sagt att det är under Kristi himmelfärdshelgen, så att då har man också ytterligare utmaningar med att få tag på liksom personer, skapa den stora organisationen som krävs och att få igång alla funktioner som ska arbeta och ta hand om den här händelsen. Och en särskild utmaning är då att samordna mellan sjö- och landsida i den här insatsen. Man måste ha gemensamma prioriteringar och till exempel vart man ska föra oljan och vilka områden som man ska börja med att försöka rädda och vilka som man sparar till senare. Men några dagar in i händelsen då, efter några dagar, veckor, då handlar fortfarande utmaningen om att hålla den här insatsen samordnad mellan hav och land och de gemensamma prioriteringarna. Det kommer också vara tydligt att det här drar väldigt mycket resurser under lång tid från många organisationer. Och att upprätthålla stab över lång tid, det kräver ganska mycket. Nu under corona är det väl ganska många som har fått öva på just den funktionen, att upprätthålla stab under en längre tid. Men det kommer vara utmanande om det skulle ske en sån här händelse. Det kommer också ganska snart att bli brist på material som krävs för saneringen. Strandduk och länsor och sanktionsmedel. En särskild utmaning för kommunerna längs kusten här är att hantera den enorma mängd miljöfarligt avfall som uppstår. Det är ju inte bara själva oljan som man tar hand om, utan det är ju allt material och allting som blir nedsmutsat, och det gäller att försöka hålla det här på skilt från de rena områdena så att, så att man inte förvärrar situationen. Och kopplat till det så är det ju en hel del juridik som man behöver ha koll på, hur man hanterar farligt avfall, hur det transporteras och vilka aktörer som kan ta hand om det för att destruera. Och vi konstaterar att till viss del så kommer liksom juridiken att styra vad man behöver prioritera för vad som är lagstadgat att man måste göra, och det kan bli trixigt i vissa lägen, men det är också då det som är lagstadgat man måste göra är ju det av en anledning. Slutligen så var vi mycket inne på att man behöver vara i kontakt med experter för att avgöra när man är klar, hur rent är rent. Viss mängd olja kan ju vara bättre att det är kvar och tas som hand biologiskt. Och när ska man gå från grovsanering till finsanering, när man inte riskerar att det kommer nytt påslag inifrån havet av olja som har plaskat omkring ett tag och sen kommer in vid ett senare tillfälle. Då är det ju lite bortkastat att man redan har finsanerat områdena. Det här är ganska svåra avväganden. Sen på längre sikt då, så har jag varit inne på, då får kommunerna som får att hantera det här kommer ju behöva lägga ganska stora resurser för att hantera det här utsläppet och det som sköljs upp på land. Det kommer kosta ganska mycket, och i efterhand så kan man ju då bli ersatt från staten via MSB och från försäkringsbolag. Men det är ganska stort arbete att ta hand om rent administrativt all dokumentation som krävs och hålla koll på detta och
det kommer ju, man får ju inte tillbaka de här medlen förrän i ett senare skede. Sen var vi också inne på att en annan utmaning i det längre perspektivet är det internationella samarbetet, särskilt då avseende saneringen. Internationellt samarbete är mer övat när det gäller själva insatsen till sjöss än landinsatsen, om jag har förstått det rätt. I det här analysarbetet så hade vi inte med någon i själva analysen, så att vi har väl inte riktigt bottnat i dem just här, men det är ett fortsatt utvecklingsområde kan man säga, och som behöver övas mera. Sen i det längre perspektivet också så är det så att de här kuststräckorna som har fått det stora oljepåslaget på sig, det kommer ta ett tag att återhämta sig. Det finns, jag ska gå in lite kort på konsekvenser för miljö och ekonomi till exempel. Om turism och fisket helt går ner under en period, det kommer ta ett tag att komma tillbaka efter det. Vi pratar också utmattningsproblematik för verksamheter som har varit under press under lång tid. Och det är ju inte bara på kommuner, utan det är många organisationer som blir inblandade i den här hanteringen. Mot slutet här så ska jag, själva konsekvenserna, så följer vi strukturen då för de här scenarioanalyserna genom att lista konsekvenser i de här fem olika kategorierna som är fem skyddsvärden: samhällsfunktionalitet, människors liv och hälsa, ekonomiska värden och miljön, demokrati, rättssäkerhet och mänskliga fri och rättigheter, och sen slutligen nationell suveränitet. Och det är egentligen främst människors liv och hälsa och ekonomiska värden och miljön som har varit där de stora konsekvenserna sker inom. När det gäller demokrati och nationell suveränitet så sa vi väl att det inte jättestora konsekvenser just där, men man kan ju tänka sig till exempel Sveriges anseende i omvärlden kan påverkas, och man kan också tänka sig att om hanteringen inte sker efter förväntan, om det blir utdragna processer och mycket som misslyckas under hanteringsskedet, så kan det bli ett politiskt efterspel på säkert upp på nationell nivå, om inte bara i regionen då. Men när det gäller samhällets funktionalitet så kommer det få påverkan på transporter, eftersom hamnar och sjöfarten behöver förmodligen omdirigeras och gå i större utsträckning via Stora Bält och inte genom sundet här under en förhållandevis lång period. Och just de här hamnarna som drabbas kommer ju vara otillgängliga under ett tag också. Så att det kommer bli lastbilstransporter på en del Kanske ska varor då som krävs här. koppla in mig då. Uddas, vill du komma in? Ja, nej, men jag avrundar genom att säga att de här konsekvenserna får man kika mer på i rapporten då, som publiceras efter årsskiftet på MSBs hemsida. Det jag tänkte säga att MSB har redan använt delar av analysen i olika områden. Till exempel i NRFB:n och i rapportering till EU. Men det är också tänkt att det här ska vara ett informationsmaterial och stöd till aktörer. Så, men då får jag tacka för mig. Stort tack! Tack själv!